Hej, Andreas, Pelle Sport här. God fortsättning, säger vi. Vi har fått finbesök i butiken från vår härliga ambassadör Rickard Lindholm. Och vi tänkte prata lite Vasaloppet. Och det är 3 månader kvar snart och det är många förstagångsåkare som kanske börjar bli lite nervösa nu. Ni kanske har fått en julklapp till och med. Så vi tänkte gå igenom lite bara tankar och råd och tips kring vad man ska tänka på inför träning och starten som närmar sig med stormsteg, får vi lov att säga. Så Rickard, du är en sån här multitränare. Ja, det får man säga också. Jag kör längdskidor på vintern, men annars är det rätt så mycket triathlon. Det är lik och baserad träning som jag håller på med på sommaren. Så löpning, cykling och simning, men längdskidor älskar jag. Och något jag fastnade för redan 2011 när jag gjorde en svensk klassiker för första gången. Och sen dess har jag kört Vasaloppet varenda år. Så att det här blir min 9:e start. Ja, just det. Precis. Så nu börjar man känna att det är på allvar. Här 2 månader kvar. Ja, vad hade du för mål i år? Ja, målet är väl att hålla mig kvar i led 2 och vara topp 1000. Jag bor ju i Skåne, så det är ju en utmaning varenda år att försöka få ihop tillräckligt med mil och träning för att lyckas med det. Det är många hårda skidåkare runt omkring i Sverige att tampas med. Mm. Men 684 var ju förra året, så att vi får se om jag kan slå den placeringen eller i alla fall hålla och hamna topp 1000. Då. Mm. Det var inte jättelänge sedan kanske du gjorde ditt första Vasalopp. Nej, 2011 som sagt. Ja. Det känns som det inte var så länge sedan. Men det är några år sedan, det är klart. Men då var jag ju absolut novis och grön och fick Vasalopps uppe spårstart var det då faktiskt i födelsedagspresent av mina föräldrar. Jag fyller år i den 3 februari. Så då hade jag drygt en månad på mig att förbereda mig. Ja. Hade ingen utrustning eller någonting. Så att, det var ett äventyr, men jag tog mig runt. Ja, precis. Ja. Ja, det är nog många som sitter där nu med en julklapp och lite småångest. Ja. Men det ska ni inte ha. Vad ska vi säga då till de som ska förbereda sig nu? Ja, nej men än så länge behöver man inte känna någon stress med tiden tycker jag. Utan nu det är ändå 2 månader kvar och har man en hyfsat bra grund att stå på. Man kanske har kört lite löpning eller annan konditionsträning så gäller det att fokusera så mycket som möjligt på att åka så mycket skidor som möjligt de här 2 månaderna. Hur många mil bör man ha i kroppen liksom? Alltså Vasaloppets rekommendering är väl någonstans runt 50 mil, men jag gjorde mitt första Vasalopp med 7 mil i kroppen. Så att har man lite pannben och jäklar anamma så klarar ju Vasaloppet med betydligt färre mil än de 50. Så det ska man inte heller stressa upp sig över. För att den totala mängden träning och hur det är den fysiska formen du är i som gör skillnad trots allt. Så att, men det är klart, för ju fler mil skidor du har i benen desto lättare kommer det gå på Vasaloppet. Det var ju ingen rolig upplevelse att köra Vasaloppet på 7 mil. Det var rätt så smärtsamt hela vägen kan jag säga. Desto skönare att gå i mål. Ja, och det var ju den känslan man fastnar för. Det var ju mitt första långlopp och min första tävling. Så man blir lite berusad av den där känslan och lyckas med ett mål som är tufft och som man har satt upp för sig själv. Det är också många som funderar kring det här med kläder och hur man klär sig till loppet. Mm. Om du kan liksom, du har en jäkla tempo nu, men kanske för motionären då? Ja, men budskapet är nog ändå att man ska inte klä sig för varmt, utan stå hellre och småfrys lite på startlinjen brukar det vara ganska lagom. 2 lager säger man ju räcker väldigt långt. Nästan i alla förhållanden. Så det är ett ordentligt bra underställ och där finns många olika varianter att välja mellan beroende på hur frusen man är. Är man lite mer frusen så ska man satsa på ett varmare ullunderställ. Är man lite mindre frusen så finns det mer funktionsmaterial, lite tunnare ställ att satsa på. Och sen ett bra ytterlager då, gärna lite vindskyddat. Jag föredrar 2-delat. Det finns ju de som kör i racing direkt, hel kostym och sådär. Men är du nybörjare och förstagångsåkare så skulle jag ju satsa på något vindskyddat 2-delat. 2 delar direkt. Mm. Och sen tycker jag inte man ska snåla på handskarna, utan handskarna tycker jag är enormt viktiga för att få rätt känsla. Och många av de lite bättre handskarna är ganska tunna, men där kan man komplettera med en ullunderhandske om man känner sig lite frusen om händerna, som många gör. Mm. Fötterna är ett annat problemområde. Och där är mitt råd att känner man sig lite frusen om fötterna så finns det ullsulor som är väldigt bra att lägga i skidskorna eller ullsockar också och komplettera med så blir det ännu lite varmare.
Så det är att prova sig fram under träning och se vad som passar. Men det finns, ni har ju alla bra grejer man behöver. Ja, men det är två lager. Ett rejält underställ och ett bra, en skaljacka. Och gärna tvådelat. Glöm inte bort händerna och fötterna. Precis. Det här med kosttillskott och sådär, räcker det man får på under loppet? För... Alltså det, man kan ju säga att det är, man har ungefär en vätskekontroll på Vasaloppet var tionde kilometer. Och det är klart att du klarar dig med det, men du får bättre energi av att ta med dig någon dricka själv också. Så att, min rekommendation är att man köper antingen ett bra vätskebälte med flaska, det föredrar jag, eller att man kör med de här nya vätskebältena med slang, som också är bra, de rymmer mycket vätska, och att man testar ut den sportdrycken som man är bekväm med innan. Det finns ju en uppsjö av märken på marknaden. Det gäller att hitta det man gillar i smak och sen också testa så att ens mage klarar av det. Och att man inte mår dåligt av det. Nej, det är viktigt att påpeka att pröva ditt kosttillskott innan du ger dig iväg. Så det kan bli inte... obehagliga effekter där. Nej, precis. Det kan inte nog påpekas att man hittar sitt märke där. Det är många som har startat och bara testat någonting och sen blir illamående för att man reagerar på det. Ja, ja, men där har vi lite bra tankar kring kläder och kosttillskott och... Det är inte dags att stressa än i alla fall, men se till att få några mil i kroppen. Ja. Och lycka till! Lycka till!